Okej, nu ska vi härleda på riktigt nu. Så vi utgår från allmän form då, innan vi kan gå till den här formen som är oftast använder man med matte 2a och matte 2b. Men jag tycker att den här är ännu viktigare, särskilt om ni tänker att studera vidare på högskolan senare. Och ni har matte där också. Så vi tittar. Så om vi har ax upphöjt till 2 plus bx plus c är lika med 0. Det första, för att härleda den här, ni ska dividera den med a, allting med a. Och det är kvadratkomplettering som vi använder nu, så att den här försvinner. Så har vi x upphöjt till 2 plus, ser ni att vi har bx dividerat med a. Plus c dividerat med a är lika med 0. Sen vill vi inte ha konstanterna där, så vi kan minus då. Jag tar en annan penna så att ni ser. Så minus c dividerat med a. Minus c dividerat med a. Så den här blir 0. Så det nästa ser ut så här. X upphöjt till 2 plus b x dividerat med a är lika med negativ c dividerat med a. När ni är klart med den så går vi till den nästa steg nu då av kvadratkomplettering. X upphöjt till 2 plus bx dividerat med a, förlåt, är lika med, ser här, negativ c dividerat med a. Och vi skulle ha plus där. Och sen parentes, upphöjt till 2. Plus där. Och sen parentes, upphöjt till 2. Exakt lika som vi ska göra. Vad vi kan göra är vi tar bara den här. Vi ska bara ta den. Inte x. Så vi skulle ta den. Okej? Kanske vi tar en annan penna så att vi ser att det är den som vi ska sätta in. B. Dividerat med a. Och sen vi skulle ta hälften av den. Så multiplicerar vi en halv på den. Jag kanske går igenom här någonstans. Jo, jag går igenom någonstans här. Här. Vi har b dividerat med a dividerat med 2, alltså hälften av den här hela, hälften av den. Och som ni har lärt er, b dividerat med a, det finns osynligt där. Då om det är division så multiplicerar vi den. Och flippar vi den, alltså invers på den, då får vi egentligen b 2a. Är det den som jag vill komma åt där på min förra sida? Så ser ni den där, 2a. Så har jag b 2a. Och då vår nya ekvation då ser ut så här. Rätt fortfarande så att ni ska inte bli förvirrade. X upphöjt till 2 plus jag sätter isär dem så att ni ser att den här är en konstant, det här är en variabel. Plus. Vad händer nu? Vi har b upphöjt till 2. Sen vi har 2 upphöjt till 2 är 4.
a upphöjt till 2 är lika med. Har vi negativ c, jag gör den här först nu så att vi börjar med positiv, så har vi b upphöjt till 2, dividerat med 4 a upphöjt till 2. Och sen minus c dividerat med a. Okej. Den här nu är addition av bråktal eller subtraktion av bråktal. Den här är en kvadrat nu. Okej. Då ser det ut så här nu. Om ni har, vi har gjort rätt, så det skulle se ut så här. X plus roten ur av den, b, dividerat med roten ur av den, vi har 2a i kvadrat är lika med. Om jag förlänger den här nu, jag kanske kan använda den. Jag förlänger den här med, jag har ett kvadrat där, så jag måste förlänga med 4a. Där också 4a. Och så förlänga den. Så att jag kan ha samma nämnaren. Så har jag här samma nämnaren nu. 4a upphöjt till 2. Så jag skriver jag här nu. 4a upphöjt till 2. Så har jag b upphöjt till 2. Minus. Vad blir det? 4a, ja. Den här är 4a. Så har jag 4ac. Och så tar vi ruten ur till båda. Ruten ur till båda där. Ruten ur till båda. De tar varandra. Så gör jag kanske så här. Så kommer jag här nu då. X plus b 2a. Sen vi har lika med. Den här ruten hur av den, det kan vi inte göra någonting åt. Så tar vi. Men där uppe kan vi inte göra någonting åt. Så b upphöjt till 2 minus 4ac. Men där nere ser ni att ruten ur 4 är 2. Och ruten ur av a upphöjt till 2 är a. Och då vill jag bara ha x. Jag hoppas att jag kan göra någonting åt det. Nu ser det bättre ut. Jag ska bara förlänga den här också så att ni ser att det är så hela den där. Okej, så tar vi minus av den. Tar en annan penna så att ni ser vad jag gör. Minus b dividerat med 2a. Och sen minus b dividerat med 2a. Så den här blir 0 nu. Så har vi den lösningen. Det ska vara så här. X är lika med negativ b dividerat med 2a. Ser ni nu? Hela tiden där. B. Bara plocka. E. Plus. Minus serien. Ruten ur. B. Upphöjt till 2. Minus 4. AC. Lite längre där. Dividerat med 2. A. Ser ni att vi har 2 likadan? Där. Som jag höjer kanske lite här. Så förenklar jag ännu mer. Ser ut så här. X är lika med b, negativ b, plus minus ruten ur b i kvadrat minus 4ac. Förlänger jag igen. Dividerat med 2a. Ska vi titta den som står i eran. Ser ni där? De har inte
Men det är okej att använda det på det sättet, den som jag har gjort här. Men om ni blir förvirrad, använd den här. Därför det är den som ni kommer att få på provet. Så om vi tittar här lite här tillbaka. Den här redan. Är vi klara här redan? Den här kan ni använda. Blir ni varmare så behöver ni inte i omkläderna så behöver ni ingen lösningsformelbladet eller formelbladet. Ni behöver inte den. Så kan ni använda den här.